Rötten i buken. Hallå, välkommen till Bus Simulator 18. Här inne sitter Stamsite. Och jävlar, kör du på mig det? Aj. Du krockar med bussen, jävlar. Jag förlorar 600 euro för det. Det drar jag på din lön. Fan, jag fejar kvar. Kom ut i bussen, gubb jävlar. Hur gör jag det? Titta på dörren där nere, så ja. Okej, okay. Hej. Fan, fantastiskt. Du, kan vi springa runt där? Ja, jag är endast en tjej, för det fanns ingen annan kille. Vi kan... Men, kan vi sno en bil? Kan vi säkert. Fan, vad högt det var. Ja, det är skithögt. Master Volume 3 får jag ha då. Vi kan sno våra bussar. Har du sett förresten här? Jag satt ett UFO här bak på bussarna. Åh, snyggt! Ja, visst är det coolt? Mitt företag heter Rutten i Buken AB. Så, det ska vi vara nu. Kan jag gå in i din buss? Du kan nog köra min buss, tror jag. Eller? Oh, board cockpit, ja. Åh, hej! Jag vill åka med dig. Stäng dörren. Hur fan gör det? Du har den nere till höger. Så har du ticket två... machine. Nej! Där, okej. Okay, jag ser. Tryck på den där, precis. Så stänger du den ytterdörren. Då borde jag kunna åka med dig, ja. Hur fan backar jag? Det kommer ju trafik här ju. Förlorar du pengar nu? Nej, det var jag som förlorade 700 euro, för fan! Nej, men det är för att du backar in i den andra bussen. Ah, okej. Okay. Fy fan, vad fint! Här är bussen och slatten. Ja, det är bra! Och så öppnar dörrarna här då. Okej, okay, jag öppnar frontdörren. Ja! Fan, öppna frontdörren då, för det är... Ah, just det. Jag är fel knapp. Välkomna så. In i bussen allihopa! Ja, rear doors också. Vill du öppna? Ja, precis. Jag ska gå och hämta warning den andra bussen. Lights. Oj, nej, inte warning lights. Ska vi köra? Du får köra först. Du får ta den fina bussen. Så ta den här B-bussen from hell. Oh, bromsa! Så! Och så öppnar jag. Vad är print? Vad fan? Printa ut den där jävla vetena! Kör nu, Stensson! För fan, kör nu! Ja, fan, vi kör istället. Jag har passagerare som väntar här, vet du. Kör! Jag stänger dörren nu. Hör du att tutar? Men fan, det är en passagerare som står i vägen till dörren. Du får gå och prata med dem. Du får hoppa ur cockpiten så får du prata med dem. Skrik okej, åt vänta, dem. Se. Fan, dra åt helvete! Du har fortfarande två stycken kunder som står och väntar här ju. Ja, men jag, fan, det tar ju tid här. Vänta lite, fan. Jag försöker ge tillbaka kronor här. Så. De vill komma till sina arbeten. Du måste skynda. Det är mitt bussföretag. Vi förlorar pengar. Okej, vänta. Jag gör detta snabbt nu. Vem fan vill ha tre bussbiljetter? Jag kör om. Dum i huvudet. Jag kör om. Kör om mig. Nu kör jag om. Flytta på mig. Här kommer UFOt. Regular en. Ja, du vill också vara en bussbiljet. Ja, okej. Men det är ju så mycket skit här. Det är så mycket trafik. Så! Det är slut nu! Det är slut på den här jävla skiten, nu kommer jag efter dig! Det är bra! Nej, men du ska inte köra det här över! Du nej, men vad fan, det var ju trafik och skit! Jag har mig ett körkort i verkliga livet, så har kämpat dig på! Nu är du jättelångt före mig, för att jag har en idiot som står här! Nej, det kostar 1400 euro! Jag förlorar jättemycket på dig! Är det här, har vi gemensamma pengar? Nej, jag tror det är för dig faktiskt. Det dras nog på fan! Din lön. För jag får inga grejer. Jag får inte så mycket i lön. På en lön. Okej. Okay. Är du efter med det? Nu kör jag efter dig. Ska vi... Jag ser den lilla bussen framme så jag är precis i arslet på dig. Hör du, betala inte! Hon bara gick in i bussen. Nej, nu jävlar. Ja, någon gick bara in i min buss med. Man får gå och prata med dem. Personer har fan inget vett idag i en samhälle alltså. Okej, okay, vänta. Jag ska gå och prata med henne också. Jag måste prata med dem. How often do you want to see it, son? Ja, det säger du med. Ja, det är det jag tittar på. Kolla, han snackar okay. Allvar, manna. I bussen. Okej, okay, är du redo? Okej, okay, jag är redo och åker vidare. Vi ligger efter i tiden här. Minus 30, 40 sekunder snart. Oh! Okej, okay, vänta. Det är lugnt. Och trafikstoppning där. Ja, okej, okay, är du efter mig? Ja, för fan, gassa på nu, okay. Kör vi. Nej, men okay, för fan, vänta. Hur kör du? Alltså, jag kör så gott det går här. Jävla galning. Jag dör.
mördade en person. Nej, gjorde du? Ja, men det är lugnt. Hon kostar bara 910 euro. Ja, men det var det värt. Det var det värt. Det är lugnt, hörni, där bak. Det är lugnt. Vad fan kan jag åka snabbare? Jag kör om. Vi är ett professionellt bussföretag. Det är lugnt. Vi kör. Då! Oh! Nej, jag kör om dig. Ja, nej, men nu... Nej, men jag körde om mig också. Nej, men du kan inte krocka in i dem där. Ja, men det var bara 2000 euro. Fy fan, vad torrligt det går. Ah, fan, bilen fungerar fan inte längre. Vad är det för jävla röta bilar du har som inte går ens köra in i väggarna? Det går jättebra det här, vi är duktiga. Nej, men hur kör du in i stolpen? Men vadå? Jag nödde inte ens stolpen. Jo, det gjorde du, flög upp i luften, gjorde du. Nej, du fan, jag tänker gå och prata med din chef. Men min chef, det är jag. Ja, jag ska snacka med dig. Hej! Hey! Jag har en jävla biljettjävel. Okej, dig... Student 2. Tack så mycket. May I see your ticket please? May I see your ticket? Kan du säga åt mina? Ja, för att det här är egentligen min buss. Men alltså, jag tror det står... Det står ju några gubbar och väntar hos dig. Ja, jo, exakt. Jag tar ju hand om. Vill du byta buss? Ja, det kan vi göra. Okej, då går jag ur det här. Hej, jag hoppar in i gopin där nu. Hej, men du får köra för fan, det är, jag kan inte... vänta, jag måste stänga dörrarna. Vad vill du ha då? Du vill ha en Week Regular 2. Och jävlar vad pengar du hade på dig. Jag går och klickar på alla, ser ingenting. Det var någon som inte hade betalat biljett, vi fick 120 euro för det. Men har du köpt det? Jag klickar ju på alla, hur fan kunde de... Jag måste ha gått in under tiden jag var och tog en kaffepaus hos dig. Hur ska du... Ska jag köra om den? Ja, men jag sitter och väntar här på dig. Ja, jag är klar nu. Nu kör vi. Vi ligger bara en minut och 45 sekunder bakom. Det är lugnt. Åh, 30 sekunder. Nice. Nu kör vi. Ah, fan vad gött. Okej. Hörni, varför går ni bara in i hans buss för? Va? Kom här då, tror att det är några. Så. Prata med alla. Har du pratat med dem? Ja, jag pratade med alla. Alla hade väldigt ticket. Fan vad gött. Okej. Ja. Det är bra. Nu ska jag betala här. Dig, regular... Vad fan håller ni på med här egentligen? Jävla stund, varför går ni inte snabbare? Vi har fan en tidsplan att uppfatta, men fan. Håller ni på med här? Det är någon som har fått spassbryck här ute. Men hon betalade inte! Det var du! Ja, det var du som fick spassbryck. Ja, exakt. Ska du gå? Ja, okej, okay, jag har frågat. Hej! Där var du här. Nej, vi är ju fan bredvid... Vänta, är det inte det teater här? Kan inte vi gå på teater innan vi åker bussen? Ja, vi kan titta. Jag kommer ut här. Eller vad fan är detta? Det heter Building Better World. Det är en blowfish här. En blowfish? Det kommer 20 december 2019, står det. Åh! Oh. Ja, fan, det kanske inte är den dagen. Det kom tillbaka. Där sitter folk under här. Varför är de nere i marken? Det är någon maffia som har satt ner dem med cement här, tror jag. Ska vi springa vidare? Vi skiter i det här, va? Ja, fan, vi skiter i alla bussar här. Orka med. Skitbussar, vi sticker iväg. De betalar fan inte ens sina egna biljetter, men fan. Nej, de får sitta där och tänka på sina synder. Ja. Ska vi gå nu då? Ska vi gå här? I'm walking here! Jävlar, man kan inte gå in i den bilen. Nej, jag måste studsa bort. Hallå! Har du biljett? Betala för din jävla biljett! Du får inte gå här utan att ha biljett! Men om vi blir påkörda vidare, vad händer då? Jaha, vi vill teleporteras iväg. Jaha! Kanske klart vår rutt och sen kanske vi kan sätta upp en ny rutt. Eller så kan vi ta alla i bussen på en surprise semester. Ja! Vad mysigt det ska vara! Ja, exakt. Åk förbi mig. Ja. Så får du välja rutten vi ska ta för deras semester. Yes, follow me! Vi kör i mitten på vägen här. Vänta, jag måste också stänga dörrarna. Aj, oj. Nu blir det grått på skärmen här. Nu har jag fått lite fines. Vi kör till... till vänster här. Det går bra. Det är lugnt. Okej, jag kommer efter dig nu. Shit. Det var i din buske. Det var bara 1700. Buske i ansiktet. Nej, fan, jag krockar in i en parkbänk, men det kostar ingenting och de sitter där helt lugna. Okej, det är ju perfekt. Kanske in i alla park... Nej, men nu körde jag på någon. Jag också. Nu kommer jag ut på vägen. Ja, fast jag fastnade på vägen. Jag kommer att putta dig.
Ja, fan gör det, för jag kan inte åka någonstans. Då satte mig på en kant. Det är lugnt, jag fixar det. Det är inte bra att se en liten pika mot. Vi kanske faktiskt fixar det. Can't unboard while tires are in there. Nej. Jag kan inte komma ut i min buss. Vi sitter fast. Här kommer jag. Akta! Vad fan är du? Oh shit. Oh, ja. Alla som har köpt biljetter på min buss, de kan ju ta semester eller någonting. Jag hoppar in och in. Ja, det är öppen. Ja, hej. Tja. Kolla så att alla har köpt biljett, för nu jävlar blir det åktur. Har du köpt biljetter för helvete? Har du köpt biljetter? Har du köpt biljetter? Fan vad det låter där inifrån. Det verkar som att alla har köpt det. Det låter jättemycket där. De pratar som i Banjo-Kazooie, du vet. Ja, det gör det. Blä, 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 blä. Hur fan sätter jag mig? Jag tror inte det går. Nej, jag får stå upp här bland alla stående, vad tror du? Över den där, och sen ska vi in här till vänster. Och sen är det klart. Då har vi i alla fall fått in en buss för idag. Ja, det andra bussen fick lite problem. Ja. Folk betalar inte så mycket, du vet. Det är så det blir. Så, varsågod gur. Så, ja, öppna nu går jag hem. Ja visst, jag tar cykeln här. Cykelstället är i luften. Ja. Oh. Shit. Nu hackar du fram. Ja, allting kraschar. Nej. Eller alltså, det står still. Ja, för du går in i en park nu. Nej. För fan. Usch. Snapsite, var ska du någonstans? Jag måste kolla om folk har köpt sina biljetter. Nu går du ut till sidan av vägen. Du vill hoppa ner i vattnet här ju. Yeah. Står du bara still. Jag måste kolla om folk har köpt sina biljetter i vattnet också.